faktiskt prata lite om en annan grej som hände förra veckan. Som jag tycker att det har varit väldigt fokus på i svensk media och sådär. Och det var att det skedde förra veckan, så var slutsäsongen på att bestiga K2. Och jag vet inte om ni alla vet vad K2 är, så vi beskriver det här. K2 är ett berg som är inte lika högt som Mount Everest, men det är farligare att bestiga än Mount Everest. Det är 8611 meter högt och ligger i Pakistan. Och förra veckan så var det slutsäsongen på att klättra på K2. Det innebar att det hade en väldigt stor mängd av rika, välbärgade turister som skulle försöka sig på att ta sig upp till toppen. Det är Sunshine Jonas. Du kommer ändra uppfattning. Du kommer ändra uppfattning när jag är klar med det. Eller ska man kalla det för man kallar det för säsong för att för att väderlekarna är som de är. Så du har en säsong där det oftast är lugnt. Och då säger jag oftast med harfnattar, för det är aldrig lugnt. Ja, jag vet att du vet. Jag bara förklarar det för hela streamen. Så när man bestiger berg, så oftast när man gör det som professionell bergsbestigare så har man ett team. När man gör det som en turist som aldrig har bestigit berg egentligen förut, då har du ett team plus medhjälpare som liksom ser till att du kommer upp till toppen på berget utan att du egentligen vet så mycket om vad du gör. Nej, alltså kolla, så här, empathic, där får jag faktiskt rätta dig. Även bergsklättrare, de som först har klättrat upp i de här bergen utan hjälp, kallar det för säsong. De riskerar bara sina egna liv. Det är inte samma sak. De skiter jag i egentligen. Det ska jag, okej, tack. Tack. De skiter jag egentligen i. Det är folk som gör det för att de kan. Så det som har hänt på det här berget. Problemet med skogsanarkisten är att den som dog inte var en av de betalande gästerna. Utan det var en så kallad Sherpa. Och en Sherpa, det är lokalbefolkning som får betalt för att hjälpa rika turister att klättra upp för de här bergen. Så Sherpas de bor nedanför de här bergen, hjälper till, är anställda av de här olika bolagen som arrangerar de här bergsklättringsexpeditionerna och hjälper rika människor att bära deras utrustning, att bygga deras bryggor och allting. Och den som dog förra veckan var en Sherpa, inte någon av de här turisterna. Och anledningen till att han dog är värre än ni tror. Okej, så K2 är notoriskt svårt och farligt att bestiga. Värre än Mount Everest. Och Mount Everest har flera kända lik, det vet vi. Så när man i slutet av den här expeditionen skulle göra the summit push, som man kallar det. Så
påbörjas flera stycken små laviner. Jag tänker översätta det här lite för att det är en väldigt lång artikel att läsa. Och en Sherpa som hette Mohammed Hassan träffas av en av lavinerna och halkar. Och han halkar ner för den här slänten som ni ser här. Men han sitter fast i repen. Så han är kvar. Så de drar upp honom. Och de vet att det är en fara för saker och ting. Så det man vanligtvis gör när det är ett gäng av bergklättrare som gör de här grejerna. Så det vanliga man gör är att man avbryter och man retirerar ner till närmaste basecamp. Och om det liksom är slutet av den säsongen, då får man prova nästa säsong. Det är inte mycket mer än så. Man brukar alltid, så fort det sker en olycka, retirera ner. Det gjorde man inte den här gången, för att de professionella klättrarna, de var nära toppen. Och de visste inte om att den här olyckan hade skett. Så de bestämde sig för att pressa mot toppen. Och det de här rika turisterna då gör är att de går över en potentiellt döende Hassan. De säger sen, när de har varit uppe på toppen och på väg ner, att det inte fanns något sätt att rädda Hassan. Men det finns video på att han levde när de började gå ner. 3 timmar efter att han hade dragits upp från att han hade halkat, så fanns det livstecken. Och vi vet det här för att en person hade sin drönare där uppe och filmade hela det här gänget som skulle upp mot toppen. Så det de här rika turisterna gjorde var att ljuga. Klättrade över hans kropp när han låg där för att nå toppen och rapporterade inte in det till de som var professionella som var först. De som ledde själva laget. Så han dog där på berget utan att behöva dö. Bara för att de ville upp till toppen istället för att retirera. Jag ska kolla om det finns någon. Jag tror inte de har släppt. Jag tror att videon från drönaren är en del av en utredning, så jag tror inte den har släppts. Jag ska se om jag hittar artikeln för det finns en bild på det. Han ligger ju här. Här har vi ju. Just det här är originalartikeln, ja. Det var den jag letade efter från början. Här finns det faktiskt en bild på det. Här har ni hela gänget som går. Det här är en film från drönaren. Ja, jag vet Magabo. Det här är helt stört. Som jag sa, i vanliga fall är kutymen är kutymen att när en olycka sker, då vänder du tillbaka till basecamp. Om det är slutet av säsongen, då får man ta det nästa säsong. Det är liksom kutym. Alla som jag har pratat med som gör någon form av mountaineering säger samma sak. Hade man vetat, hade de som var proffsen som ledde själva liksom linjen av turister, hade de vetat om att det hade skett en olycka, vilket de inte blev medvetna om via radion, då hade de vänt om. De hade tvingat alla att gå tillbaka till basecamp nedanför. Tagit med sig den skadade personen. Och så hade det varit det. Det är liksom, man kan inte göra så mycket åt det. Det är liksom så man oftast gör.
Här sker man det där. Man rapporterar inte in att det här var en grej. Här finns en bild från drönaren igen. Jag har markerat ut var Hassan ligger. Man noterade att Hassan hade rörelser i alla fall 3 timmar efter att man drog upp honom från att han hade halkat. Och man sket det. Fler bilder på där han ligger. Det är K2, fikonspik. Vi pratade om dödsolyckan på K2 förra veckan. How to avoid another tragedy on K2. Sluta ha turistklättringar. Nej, inte Everest. K2. Det är ett annat berg. Så jag tänkte jag gör så här. Jag öppnar Paint. Jag ska visa en grej. Hur det fungerar. Ska se tillbehör. Paint. Bonk. Bonk. Jag ska capture det åt er. Vänta. Vi gör så här. Jag ska visa lite hur det fungerar. Så. Vi säger att du ska klättra i ett berg. Och så här. Vi ritar upp ett berg så här. Det är ett jättefarligt berg. Du ska klättra. Så vid botten här så har du oftast ett basecamp. Skriver 1 där i. 1. Så kanske ni går så här. Så har ni basecamp 2. Så ofta stannar man typ en natt där. Så har du så går ni upp hit. Här har ni basecamp 3. Jag tror att Everest har fler basecamps än vad K2 har. Och sen så här, när man går härifrån, nu gör vi den här röd, då är det man kallar för en summit push. Och det är då man går härifrån och upp till toppen på ett berg. Det som händer då är att när man gör summit pushen här, ungefär här halkar Hassan. För de är på väg upp till toppen och de ska göra den sista pushen. För sen ska de gå ner igen. Det är en helt annan procedur, men skitsamma. Hassan är i ungefär mitten av den här linjen. Så proffsen, då, de som kan det här, vi ger dem en annan färg, de är blå. De som kan det här, de är här. Resten av de här, som är på rött här, de är betalande rika människor. De kan inte det. Och under hela det här ledet så har det massa så kallade sherpas. Garnistuta, jo, så är det ju. Men de har pengar, så de ska upp. Och de som hjälper dem är sherpas, det vill säga lokalbefolkningen som bor i en by här nere. Och kan det här berget. Så de hjälper dem upp. Hassan är en av dem. Här sker det en mängd av små laviner. Vi gör den ljusblå. Så här. Och att han träffas av en av dem och halkar ner på sidan av berget här. Han dras upp, läggs här för att resten, och sen så går resten av de rika människorna över hans lik
Eller inte lik, han är inte döden. Det tar 3 timmar innan han dör. Och fortsätter upp på toppen. Och sen postar de en bild. Vad jag hatar sökfunktionen i nya Twitter. Alltså det blir så vansinnig. Den funkar så jävla dåligt. Vänta. Vi gör så här. Tar tillbaka den dit. Söker på ett annat ställe. Ska vi se om vi hittar den bilden. Nej, det är väldigt mycket bilder på han som dog. Men ska vi se. Jag letar. Jag tror hon kanske har tagit bort den. För det var en tjej från Bulgarien som hade lagt upp en bild där hon står så här och hejar. Där hon står på toppen av K2. Och då är Mohammed död. De bara, yay, vi tog oss upp på K2. Inte ett ord om att en av deras Sherpas dog. Dagen. Men som sagt, det här ungefär så här så bergsbestigningen på K2 ut. Ja, du hade den. Tack. Åh gud, där är den. Åh gud. Åh gud. Åh gud. Vi lyssnar på 3 months from the summit of K2 in Pakistan on the 27th of July at 10:45 we have reached the summit number 14 and we have completed all 14 8,000 meter peak in 3 months and 1 day. We are very happy to be here and I would never have made it without this guy here. Last one. K2. Hey. And we are very, very happy that we could share this record and all the 14 mountains together in just 3 months and 1 day. En utav er dog. Ni gick över honom medans han dog. And I want to say thank you to Lama and to Seven Summit and to all the other Sherpa that has been helping us in this project to make this possible. And I want to say
Thank you to all the sponsors that have made this possible, and to all the people that have been supporting us, and to my team home, and to my friends, and to my family, and of course to Jens and everyone else who has been cheering on us and following us in this process. And we are very, very happy, and now we're going to climb down. Utan Hassan! You look pretty happy there after stepping over a dying man to get there. Personally, I'd rather not have the achievement to my name. There's no excuse for this. It's very obvious that getting to the top of a slight bump on the Earth's surface was more important to you, to your group. You could have abandoned your ascent there and attempted a rescue. You didn't. There is no excuses here. Och det här är sant. Så här är läget på K2 när de besteg toppen var bra. Kolla, när man gör såna här grejer, det finns alltid situationer där det kanske inte går att rädda folk, okej? Oftast sker de, som jag har kollat till mig, oftast sker de händelserna när man är under en reträtt och saker sker. Så att man måste skynda sig ner för att allting bara blir värre och värre och värre. Då har det hänt att man inte kan ge sig tillbaka upp och rädda en person som ligger efter. Det är liksom... Precis. Green Boots är ett vägmärke på Everest. Det är saker som sker, okej? Jag kan förstå det mer. Att du vet... Okej, allting är fucked up. Vi kan inte rädda den här personen. Det är inte det som har skett här. Det är det som är så irriterande. Det fanns alla medel tillgängliga att rädda den här personen. Ja, det finns ett par sådana mountains disasters som är riktigt ordentliga. Där man liksom på något sätt ändå fattar att okej, vi har gjort ett misstag och vi kommer inte härifrån. Du vet, jag kan se det mer. Förstår ni vad jag menar? Det är liksom, för du är liksom så här, okej, ni är på väg ner. Allting går åt helvete, vädret börjar brusa upp. Det är skit nu, vi kan inte göra någonting åt det. Ja, så är det nästan alltid. Men oftast i alla fall, anledningen till att du har de här etablerade main campsen som jag visade i min jättefina paint-illustration. Ska vi se. Det här. Anledningen till att du har de här campsen är för att du ska ha någonstans att retirera. Så vi säger att saker blir skit på vägen upp. Här någonstans kanske. Då ska du kunna ta dig tillbaka till kamp 2. För där är man typ safe. Oftast. Inte alltid, men oftast. Så de här campsen är alltid etablerade för att vara dit man ska kunna retirera. Och det fanns ingen anledning till att de inte kunde ta Hassan ner till kamp 3. Noll anledning. Noll. Ja, förutom att de ville upp till toppen. Tror jag har en video på det här som jag har sett. Just det, är den ja. Ja, vi ska se en video på den. Den är 9 minuter. Vi tar det nu. Jag vill att ni ska förstå. Jag vill att min stream, även när den kommer upp på typ YouTube, ska visa skillnaden på det här som hände förra veckan och det här som skedde på Everest. Okej?
För det finns en fundamental skillnad i vad det är som sker. Den här är 9 minuter lång. Så jag tror den bästa som är explained. Så vi kör den och så liksom bara går igenom den lite. Last moments on Everest, 1996 Everest disaster. Everest disaster is a series of events that occurred on the 10th to the 11th of May, 1996. Bad weather triggered a blizzard that caused the death of 8 people, holding them hostage on the high mountains. It's one of the most significant losses of life in the history of mountain climbers in history, which happened in a single day. Extreme weather conditions, coupled with the bad decisions, climbers with little experience coupled with delays, led to the 1996 Everest disaster. The climbers who set out on that fateful day were divided into groups. One group was led by Rob Hall, which belongs to Adventure Consultants, including Mike Groom and Andy Harris. Scott Fisher led the other group and guides, Anatoly Bukreev, Neil Beadleman, who belonged to the Mountain of Madness group. Expeditions were organized Mountain by of Madness, Indo-Tibet. by the way, är en novell av H.P. Lovecraft. Yep, det var han. And police, including Taiwanese team. Rob Hall's group consisted of 7 climbing Sherpas, natives of eastern Nepal, plus 8 clients. Scott Fisher's group consisted of 8 climbing Sherpas, natives of eastern Nepal, plus 7 clients. These natives have experience climbing high mountains and altitudes. Most earn a living as assistants during climbing expeditions. Another group consisted of American filmmaker David Brashear, who was on Everest making an IMAX movie. Both groups had public figures at the time, which included Sandhill Pittman, journalist on Scott Fisher's group, and Krakauer, who was on assignment for the Outside magazine, including another group from India who climbed from the Tibetan part. Jag hade gärna gett er text på den här videon. Tyvärr så går inte det, så är inte videon textad. Jag antar att den är för gammal för deras autotexting och kan liksom inte minska videon mycket. Of Everest came for numerous expeditions. Men han utsatte inte så många andra, om jag minns rätt. Problemet är den här turistindustrin som liksom kostar liv. Events that led to the 1996 Everest disaster. Overcrowding and big business on Everest at the time. In 1996, getting to the summit of Everest was a big business that turned into a multi-billion-dollar business. Plenty of companies had positioned themselves as the main people to help amateur climbers make their dreams of getting to the summit of Everest. Each customers were charged $30,000 to $65,000. Too much crowding and over-commercialization would lead to the disaster of 1996. Gearing up for the climb. Before climbing the mountain, climbers try to acclimatize themselves to the environment, climbing higher altitudes, then returning to their main base. Within this period, the climbers made their way to the top of the mountains. The climbers got past numerous camps, from Camp 1 to Camp 2 and Camp 3. May 9th, the day the climbers were set for Camp 4, something terrible happened. Chen Yunan, one member of the Taiwan group, made a very costly mistake that would later lead to his death. He went outside of his tent to relieve himself without wearing his boots. He lost his footing and slipped 80 feet into an abyss. He was quickly retrieved from the abyss by the Sherpas available at the time of the incident. Chen Yuan later died of internal injuries sustained from the fall. He was the very first casualty of the catastrophic events on Everest in 1996. The climbing to Camp 4 ensued, and they made it to the camp. Few of the climbers needed oxygen to survive at the time because of the high altitude. Det är också sjukt. De har en person som dör. Men ändå bara, nej men vi ska fortsätta. Which had extreme... Jag har för mig att det är typ den här olyckan innan alla andra olyckor, för
olyckor förr hände med, men oftast var de mycket mer grupper som bara bestämdes för att klättra i berg. Det var inte folk som betalade pengar. Men efter det här så gjorde man typ en sån här grej att nej, vi får återvända nu. Extreme effects on their body. Most of the climbers from the various expeditions made it to Camp 4. Ja, men kolla här. Folk som är ordentliga mountaineers och som var det innan typ 1996. Till och med de gav upp när olyckor hände. Du vet, de gick ner. De liksom, shit, det här är fucked up. Vi måste gå ner. Vi måste försöka ta ner den här personen. Men det kanske är för att de är riktiga mountaineers och inte typ whatever the fuck det här är. They encountered a severe storm that delayed their plans of climbing in the night as they had planned. The storm lasted a few hours, but later stopped at exactly 7:30 p.m. on May 9th. They proceeded with their plans for climbing in the night. They had on them headlamps and bottled oxygens. Total number of climbers were 33, including the various consultants. Each of them had 2 spare bottles of oxygen, which was expected to finish at 5 p.m. They were required to come down quickly once they have reached the summit. Speed was essential, but some bad decisions hampered their speed. Both group leaders of the expeditions had instructed one Sherpa from each group. They were expected to go ahead of other climbers and set the ropes they were leading to the summit. The 2 Sherpas were Lapsang Jangbu of the Mountain of Madness group and Anj Dorji of Adventure Consultants. Failure of Lapsang Jangbu to help and assist Anj Dorji with the ropes was one of the leading causes of the series of events that led to the death of 8 climbers on that day. As a result, on the ropes not set, climbers set towards the summit, which slowed them down. Summit slowdowns. Despite the bottleneck resulting from the ropes, which took time to set, most of the climbers were also slow due to lack of experience. Few of the climbers who were waiting in the queue got worried due to the quantity of oxygen they had on them. They were worried about how they will get to the summit. Gurgel, det där är med i originalartikeln numera. And get back down before their oxygen finish. More bottlenecks occurred on the way to the summit, which slowed them down further. All expedition leaders had earlier agreed to meet at about 2 p.m. Turnaround time agreed even if any one of the climber didn't make it to the summit yet. By 11:30 a.m., storm was starting to surface. 3 men on Rob Hall's team knowingly full well they wouldn't make it to the summit before the stipulated time turned around. This decision by the men was one of the best decisions taken that day. In the first group, some climbers made it to the summit, celebrated, and headed back down as a result of oxygen supplies, which was reducing at an alarming rate. Other climbers have been summiting even after the stipulated turnaround time of 2 p.m. The leader of Mountain Madness Group, Scott Fisher, allowed his clients to stay on the summit past the turnaround time till past 3 p.m. Despite his clients going down, Fisher, on the other hand, was summiting. He wasn't questioned because of his experiences in mountain climbing and being the leader. His assistant, Anatoly Bukreev, had summited and descended back to Camp 4 alone, not helping out any clients. On the other hand, Rob Hall didn't adhere to the turnaround time. Instead, he tried helping Doug Jansen summit. Jansen had earlier tried to summit the previous year but failed. Reason, Rob wanted to help him summit. 3:30 p.m. Storms had started to get fierce. Snow began to cover the paths that would guide them on their way down. Blizzards start to form combined with winds when most climbers are finding their way down the mountain. As the storm increased, 17 of the climbers were stranded high up in the mountains. The winds were heavy, darkness was starting to come, and most of the climbers' oxygen ran out. Group of climbers led by guides Beeldman descended the mountains. Along with them were fellow climbers Yasuko Namba, Sandy Pittman, Charlotte Fox, Lean Gam Melgard, Martin Adams, including Clev Schuning. On their way down, they met Rob Hall's client Beck Weathers. He was stranded as a result of blindness caused by the enraging storm. Nevertheless, he joined the group on their way down. They managed to reach within 200 feet of Camp 4 despite extreme, but couldn't see clearly. By midnight, the weather had cleared, briefly.
They made their way to the camp, but 4 out of the group were unable to move. Weathers, Namba, Pittman, the fox couldn't run. The others made it to the field and provided for immediate assistance. Anatoly Bukreev did try to help Fox and Pittman. He was unable to help Fox and Namba as a result of the poor weather. He left them behind as a result. The death of the climbers. Rob Hall and Doug Hansen were stranded at the top of Everest. Rob didn't want to leave Hansen behind as he was unable to go on. Trying to bring Hansen down, Hall lost focus for a moment, but looked back only to find Hansen missing, meaning he had fallen off. Rob Hall kept contact with the base camp radio all through the night. He spoke to the pregnant wife at the time. Guide Andy Harris was in the storm, had a radio on, and heard Rob's transmissions. He tried bringing oxygen to Rob Hall and got lost on the way, never seen again. On the morning of May 11th, Scott Fisher and fellow climber Makalu Gao were seen 1,200 feet above Camp 4. Fisher was hardly breathing at the time they were found. The Sherpas left Fisher there as they believed he had no hope, but Bukreev climbed up to him, only to find him dead. Gao was in a terrible shape. The cold caused him severe frostbite. The Sharp assisted him as he could barely work. May 11th, rescuers tried getting to Rob Hall, but the weathered conditions were too bad. They had to suspend the rescue mission. Bree Shears and IMAX team found Rob Hall's body at the South Summit 12 days later. Some climbers survived, but ended up with severe damage to the fingers and arms as a result of frostbite. Beckweather and Gao got injuries to the fingers and arms, but survived. Dude. The total number of deaths rose to 8 people on that fateful day. Both leaders of the expeditions, Rob Hall, Scott Fisher, died on the mountain. Rob Hall's guide, Andy Harris, 2 of his clients, Doug Hansen and Yasuko Namba, all died. On the other side of the mountain, Tibetan, Tsiwang Small, Dorji Morup, Tsiwang Paljaw died in the extreme harsh storm. The highest death toll ever recorded in a day in mountain climbing history. Jo, så kan det vara. Ungefär så jag, Gurgel. Ja, det är rätt vanligt med sådana förfrysningar. Vi ska göra så här. Nu har vi gått igenom det här. Som jag ville. Jag ska typ röra mig till sängen. Och sådär. Men jag tänkte så här. Myra är live. Och hon streamar. Baldur's Gate, tror jag. Så jag tänkte att vi raidar där. Tack så mycket, Gurgel. Jag väntade väldigt länge med att göra den här genomgången för att jag ville kolla så att jag sa rätt saker, och det tror jag har gjort. Förklarat hur det här fungerar väldigt mycket. Så att alla förstår hur det fungerar när man gör de här typerna av utsätter sig själv för de här typerna av grejer och hur det fungerar. Så jag gjorde min due diligence och gjorde faktiskt research på hur det fungerar med basecamps och såna här grejer och vad som är liksom det man brukar göra. Men jag tänkte att vi raidar Myra och Baldur's Gate, och så får vi ses typ kanske imorgon. Jag tycker det blir en bra slut på kvällen och ni får ha en väldigt bra kväll. Finns typ inga delar i en sån här resa som är bra. Nej, jag vet. Ska vi se. Myra. Vi raidar Myranosaurus. De spelar Baldur's Gate. Tack för att ni kom hit ikväll. Vi ses.